Det är tur att jag har dig, Svingan. Ja. Så där. Nu så. Nu är jag redo. Och då ska vi se. Ja, då har vi kommit till det svåraste momentet här. Och det är att uppskatta hur mycket papper som behövs. Ja, för i mitt huvud så gör jag precis rätt. Jag lägger ut pappret här. Och så lägger jag paketet här. Det är boxar. Alltså julboxar. Titta på. Titta på. Nej. Det är
där borta vid den röda stugan ungefär. Där håller godispatrullen till. Det är godis som ger. Men nu är det något som bara all hjälp som kan få. Du ska hjälpa mig. Men jag det är bara godis så... Yes.